Oh Mary, don't you weep, och We Shall Overcome är några av de sånger som Bruce Springsteen tolkar på sitt senaste album. Men inte bara där utan också i konserten The Seeger Session. Ikväll hör vi honom i en inspelning från London tidigare i år, med start om 10 minuter. För det nyheter från Rapport. Bakläxa för regeringen om tågtrafiken i Stockholm. Therese Borsén tog sin första världscupseger ikväll. God kväll. Ja, det blev bakslag för regeringen när snabbutredningen om tågtrafiken i Stockholm presenterades idag. Regeringen hade hoppats på att kunna bygga ett billigare tredje spår över jord, men utredaren förespråkar tunnelalternativet, trots att det kommer att kosta uppemot 16 miljarder kronor. Idag trängs pendeltåg, fjärrtåg och godståg på två spår över Riddarfjärden i Stockholm. Kapaciteten blev för liten för länge sedan och i våras började man bygga Citybanan. Den som ska ge två spår i tunnel under Stockholm. Men så kom en ny regering som stoppade vidare projektering och ville utreda om inte ett nytt järnvägsspår ovan jord i alla fall var bättre. Idag presenterades utredningen. Vi kommer fram till att Citybanan, alltså det redan påbörjade projektet, är överlägset tredje spåret. Och det har vi gjort därför att det ger en kapacitet, både när man har gjort investeringen, men också att växa i som är vida större och överlägsen tredje spåret. Regeringen hade nog hoppats på att tredje spåret, som ska kosta 6,5 miljard, skulle vara ett alternativ. Det hade frigjort pengar till andra stora infrastrukturprojekt i Stockholm. En viktig del är att klara av tillväxten och kapaciteten för människors rörlighet och människors vardag, att den ska fungera. Det är en prioritet, men det ska alltid sättas parallellt med vad det är för kostnader. För att det vi nu har fått på bordet, det är att vi har ytterligare galopperande kostnader för Citybanan som vi tidigare inte hade vetskap om. Saddam Hussein ska avrättas idag eller imorgon, det uppger en av domarna i den appellationsdomstol som har fastslagit ex-diktatorns dödsdom. Men det råder fortfarande osäkerhet eftersom beskeden om när avrättningen ska verkställas är motstridiga. Saddam Hussein dömdes som skyldig till mord på 148 shiiter i staden Dojail 1982. En svensk affärsman är försvunnen i Marocko sedan han förts bort av flera män som uppgett sig vara poliser. Varken hans familj eller svenska ambassaden vet var han befinner sig. Och enligt uppgifter ikväll till Rapport har uppemot 60 personer förts bort i samma bostadsområde. Mannen är i 50-årsåldern. Han är född i Marocko men är svensk medborgare sedan länge. Natten till annandagen kom flera män till hans hus i staden Tetouan. De uppgav att de var poliser och efterlyste först en annan släkting. Sen började de ställa frågor till den svenska mannen och efter några timmar fördes han bort. Mannens svenska fru och sex av deras barn fanns i huset. Så här berättar en av döttrarna om det som hände. Alla stormar in med vapen och vill ju knappt identifiera sig och föser undan folk som står i vägen för dem. Så att självklart var det ju extremt obehagligt, det var det ju. Vi kan bekräfta att han har gripits och att ambassaden i Rabat försöker ta reda på var han befinner sig och varför. I Huddinge utanför Stockholm häktades idag en 27-årig man som misstänks ha våldtagit en 10-årig flicka vid två tillfällen. En av de misstänkta våldtäkterna ska ha skett på en julfest. Domarna i det så kallade Bobbymålet står fast. Idag meddelade Högsta domstolen att man inte beviljar prövningstillstånd i det uppmärksammade målet. Det var förra vintern som 10-åriga Bobby hittades död i en sjö i Småland. Mamman och hennes tidigare sambo dömdes till 10 års fängelse vardera för bland annat grovt vållande till annans död. Personer födda utomlands döms oftare till livstidsfängelse än personer födda i Sverige. Det är enligt en ny granskning av 200 morddomar som gjorts av en forskare vid Stockholms universitet.
Tre av fyra av de som begått brotten är svenskar. Ändå är över hälften av de som dömts till livstidsstraff utlandsfödda. Och justitieminister Beatrice Ask vill nu se över hur domstolarna hanterar livstidsdomar. Skulle det kunna vara så att utlandsfödda blir för hårt dömda i domstolarna? Det ska ju inte vara så, men det tyder ju på det när det är så ojämna siffror som det är. Och då får man fundera över vad det står för och se vad man kan göra för att förändra det. För det är naturligtvis viktigt att alla bedöms lika i domstol. Smärtor i knät hindrade Anja Persson från att delta i världscuptävlingen i slalom i österrikiska Semmering. Istället var det en annan svenska som fick den verkliga huvudrollen. Persson har problem och den största stjärnan Jannis Akostelic är borta hela säsongen, men det finns alltid någon som söker på lediga tjänster. Den nya slalomstjärnan heter Marlies Schildt och kommer från Österrike. Hemmaåkaren Schildt var fullständigt överlägsen i Semmering och på väg mot säsongens fjärde slalomseger i rad när det till synes ofattbara inträffade. Nere vid målet trodde en 22-årig svenska inte sina ögon, men det var sant. Therese Borsén hade tagit sin första världscupseger någonsin. Visserligen på grund av favoritens fadäs och tredje plats, men alla sätt är ju bra utom de dåliga. Just nu är det på topp, så det känns otroligt kul inför kommande tävlingar och inför resten av säsongen och inför VM och så det känns bra. Och dessutom hade Therese Borsén gjort grovjobbet själv. Idag låg hon tvåa efter det första åket och gjorde en lika stark insats här i det andra. Segermarginalen till slut 25 hundradelar före österrikiskan Setter. Dessutom har Rättvikstjejen förtjänat sin seger. Hon har nu stått på pallen 3 gånger av 4 i slalom i vinter. Hon ligger 2:a i slalomkuppen och 9:a i den sammanlagda världskuppen. Bara 3 platser efter Anja Persson. Jag tror att det är bra för sporten att vi får visa att det är fler som är sugna på att visa upp sig och åka bra. Så jag tror att det är bra inför VM på hemmaplan och inför publiken och resterande. Vet ni vad att svärka är för någonting eller vad en helikoptermamma är? Inte. Orden finns i alla fall med bland 2006 års populäraste ord. Svärka. Nej. Ja, du, det här var knepiga grejer alltså. Vi samlar på oss nya ord här och så publicerar vi varje år en nyordslista. Och det är ord som antingen är helt nya eller det kan vara ökad användning av lite äldre ord också. Hur får ni fram de här orden? Vi har duktiga människor som hjälper oss och läser tidningar och skickar in listor till oss. Och sen kan allmänheten gå in på vår webbplats och skicka in sina iakttagelser. Språkrådet har alltså utsett 2006 mest populära nya ord. Men vet vi vad de betyder? Första ordet är helikoptermamma. Nej, det har jag ingen aning om. Det var ju intressant. Helikoptermamma. Nej, det vet du inte. Man är ute och svävar i det blå. Ja, just det. En som curlingförälder fast med ett helikopterperspektiv. Rundellhund. Nej, det är de trähundarna som står i rundellarna. Svärka. Många gör det just idag. Ja, vi har åkt skridskor om det är det. Nej. Det är ju bildat till Sverker Olofsson. Sverker Olofsson. Det är plus, ja. Ja. Han är ju bra. Alltså, det betyder att man har köpt en vara och så klagar man på den. Man är missnöjd med den. Och det är liksom han som eldar på det här. Hur man ska klaga och hur man ska få rätt. Jag har hört talas om det och jag har läst om det. Men jag har aldrig hört någon använda det. Brukar du använda det av dig själv? Ja, men varför ska jag använda det? Hur skulle det låta om jag kom in och snackade om svärka? Det vore ju fånigt. Och på webben svt.se kan du själv testa om du kan de nya orden. Där finns även hela listan. Stockholmsbörsen har återigen haft ett mycket starkt år med en total uppgång på nästan 24%. Årets sista börsdag stängde dock börsen oförändrad. I USA sjönk börserna Dow Jones med 0,3% och Nasdaq med 0,4%. Vi har kommit fram till väderprognosen. Varsågod, Åsa. Tack ska du ha. Jo, det blir nog en ganska klar och kall natt. Men redan under morgontimmarna så kommer mildare luft in igen från sydväst som vi har blivit vana vid nu. Det blir ett molnområde samtidigt. En hel del regn, men lite längre norrut blir det då snö. Ganska blåsigt blir det, varnas för kuling längs hela kustbandet, också över Vänern. Och dessutom ska det kunna bli hård vind på Karlfjället.
Det här regn- och snövädret drar sen ganska snabbt upp mot nordost och den milda luften följer med. Så under nyårsafton har det i stort sett dragit bort. Det spricker upp lite grann bakom och kan bli soligt på flera håll. Men rätt mycket moln finns det kvar över södra Sverige och en del regnskurar eller snöbyar med inslag av regn i fjällkedjan. Men ett nytt molnområde är på väg in, så kvällen blir rätt mulen i sydvästra Sverige. Annars kan den bli ganska klar, Mattias. Tack så bra. Rapport ser du närmast vid midnatt i 24. Vi som har jobbat med den här sändningen tackar för oss.